Jag heter Victoria. Jag kommer från Lettland, ursprungligen. Jag är född och uppvuxen i Riga, i huvudstaden. Och för 8 år sedan bestämde jag mig att jag vill testa på någonting nytt och jag vill studera vidare. Och då flyttade jag till Finland, till Helsingfors. Jag var på slutrakan av mina studier i Riga och tänkte då att jag vill fortsätta studera pedagogik. Men vilken land är den bästa i Europa att studera pedagogik, och det är såklart det är Finland. Så då tänkte jag kommer till Finland och börjar läsa språket medan jag ansöker till universitetet. Och då kom jag in i Jyväskylä universitet, International Masters i pedagogik och pedagogisk ledarskap. När jag var klar med mina studier fick jag jobberbjudande på Åland och tänkte jag kommer hit och testar hur det är att vara öbo. Och det var 6 år sedan. Och nu bor jag på Åland i Mariehamn, Ålands huvudstad, eller den enda staden på Åland. Och jag trivs väldigt bra här. Jag har bakgrund i pedagogik och projektledning. Så när jag kom till Åland tänkte jag måste läsa språket för att kunna gå till mitt ämne, till mitt område. Då när jag var klar med mina språkkurser, jag fick jobb i en liten skola på landet med 36 elever. Och där jobbade jag som spetslärare. Efter det fick jag jobb på universitetet. På Åland har vi högskolan på Åland. Där jobbade jag som pedagogisk utvecklare och IKT-pedagog. Och sen fick jag chansen att leda mitt eget projekt som hjälper inflyttade att komma på arbetsmarknaden på Åland. Och det har jag jobbat med 1 år nu. Ja, Åland är väldigt liten så kanske fritiden ser lite annorlunda ut som det gör i storstad. När jag bodde i Jyväskylä eller Helsingfors, det var mycket mer teater och kulturliv, men på Åland det är uteliv. Jag promenerar och vandrar mycket. Vi är ute i skogen med min hund. Jag umgås med mina vänner och vi hittar på saker, vi hittar på gemensamma hobbys. Det är mycket idrott på Åland. Och det finns allt möjligt. Det finns golf, det finns discgolf, det finns tennis, basket. Jag tror det bästa sättet att beskriva Åland är mysigt. Åland är otroligt mysigt och allt är så nära. Man behöver inte tänka på trafiken, det tar 10 minuter att komma hemifrån till jobbet och till butiken och till vänner. Så allt är nära och det är otroligt fint. Det är röda klippor, även om det blåser och det är väldigt tråkigt i november. Det är klippor fortfarande där. Och man kan hitta ställen att promenera och vandra. Det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder. Ja, det är för och nackdel att Åland är så liten. Man känner alla, så det är lite svårare att ha privatliv på det sättet. Man känner alla när man går till och handlar mat. Då träffar man sina bekanta och kollegor. När man är på semester man också träffar sina kollegor och börjar prata jobb. Men samtidigt det är också så trevligt och tryggt. Och man vet om någonting händer, man kan alltid lita att folk kommer att hjälpa. Så det är den bästa. Språkresande är en stor fråga. Det var medvetet val att inte nöja mig bara engelska, men faktiskt satsa på att läsa svenska. När jag bodde på fasta Finland, jag har spenderat några år att läsa finska. Det var väldigt svårt. När jag tänkte, jag tar steget bak. När jag kom till Åland och fattade att det går inte med finska, det var jättechock för mig och kände lite uppgiven. Jag tänkte, jag ska börja på nytt igen. Men det var inte så läskigt. Jag har använt mig till svenska kurser för inflyttare. Det var heltidskurs, 8 timmar per dag. Det var utmanande, det är väldigt tröttsamt att ha bara ett ämne som man ska läsa på heltid.
Men det gick fort för mig. Jag hade bra lärare, jag fick bra stöd från mina kurskamrater, bra språkpraktik. Och efter, nu räknar jag det 6-7 månader av heltidskurser fick jag jobb på skolan. Och där fick jag stöd av barn om jag sa någonting fel. De skulle hjälpa mig på ett snällt sätt som barnen gör. Så jag tycker det är också bra väg att gå vidare med språkpraktiken och språkstöd. Så den vägen lärde jag mig språket, men jag känner att jag inte är färdig ännu. Man lär språket hela tiden. På fritiden det är ju enkelt, det är svenska och engelska. That's it. På jobbet dock, jag använder ryska, jag använder lettiska, jag använder lite tyska ibland, jag använder engelska då, och svenska. För jag arbetar med inflyttade och jag försöker bemöta alla på deras modersmål. Jag uppmuntrar alla att läsa språket, att läsa svenska, men ibland våra samtal handlar om väldigt känsliga saker, så jag vill att de känner sig bekväma i första hand, så det är individen i fokus.